Foto Andreas L. Eriksson, bildbyrån Mohamed Bangor är klubblös, nu kopplas han ihop med IFK Göteborg, som dock viftar bort uppgifterna. I mitten på maj förra året fick Poya Asbaghi sparken från Dalkurd FF. Då hade han hunnit ha Mohamed Bangora som spelare i ett par månader, nu skriver GT att det florerar rykten om att Bangora är aktuell för IFK Göteborg. Något tränaren tillbakavisar. Han är inte aktuell för oss, säger Asbaghi till GT. Bangora är fortsatt klubblös sedan han lämnade Dalkurd i vintras. Artikeln presenteras av klicka här för att få din exklusiva bonus. fotbolltransfers.com info snabel-a fotbolltransfers.com.